IF Metall har nu lämnat svar på det bud som kom från de opartiska ordförandena i avtalsförhandlingarna i onsdags. Vad innehåller svaret? Ja, först och främst ett tydligt och bestämt nej. Det är alldeles för dåligt bud. Vi har ställt ett ettårskrav på 3,7% eller 910 kronor. Och det bud vi har fått är ungefär hälften, lite drygt hälften kan man säga. Det är sämre än vad vi har innevarande år i ett avtal som slöts precis i spåren av den värsta krisen sedan 30-talet. Så det är alldeles för dåligt, och det är också så vi har varit tydliga med att det är inte mycket som talar för ett flerårsavtal, utan det är mycket som lutar åt för vår del ett ettårsavtal. Det är så här att vi har lagt ett krav som är mycket väl balanserat. Det motsvarar ungefär den löneutveckling som vi har haft under lång tid i industriavtalet. Det motsvaras av en produktivitet i industrin, inte minst, som faktiskt orkar bära de här löneökningarna. Och den här produktiviteten, det innebär ju också vinster i företagen som våra medlemmar tydligen inte ska ha någon del utav. De ska bara gå till verkställande direktörers bonusar, de ska bara gå till aktieägarna. Det där stör naturligtvis både oss och inte minst medlemmarna där ute som jobbar ihop allt detta. Så att det har varit ett tydligt nej ifrån vår sida. Ja. När kan vi då förvänta oss ett nytt bud från de opartiska ordförandena? Det vi vet är att i slutet på nästa vecka ska det komma ett nytt bud enligt opartiska ordförandens schema. Då. Men vet inte exakt när, och det kan ju också ändras lite grann. För det skulle innebära då att de vill ha ett bud som vi kan svara på innan 30 november så att säga. Men det kan ju också vara så att de får jobba lite längre med ett bud, för att en slutlig hemställan ska ju också vara av den arten att man tror att båda parter kan vara närheten av att ta det. Mm. Du nämner den 30 november här som då är sista datum enligt tidsplanen för då förhandlingarna ska vara klara. Vi börjar närma oss den tiden. Börjar det bli ont om tid? Ja, alltså det är ju så. Speciellt när vi är så långt ifrån varandra så är det ont om tid. Det är ju både nivåfrågan och andra frågor som vi diskuterar också. Arbetstidsfrågor och annat som är viktigt för våra medlemmar. Så att, visst, det är lite kort om tid. Nu är ju vår uppgift att se till att ro det här i land. Så nu är det ju naturligtvis arbete både helger och kvällar som gäller. För att i första hand ska vi få till ett avtal. Men vi måste också vara beredda på att vi faktiskt inte klarar det. Därför att ett avtal som vi sluter, det ska vara bra för våra medlemmar. Avslutningsvis, både IF Metall och de andra facken inom industrin har ju varit tydliga med lönekravet. Har ni fått något konkret från arbetsgivarna på när det gäller lönesättning? Nej, vi var i förhandlingar en månad innan de opartiska ordförandena kom in, och under den tiden hände ingenting. Det sades ingenting om något lönebud från arbetsgivarnas sida, vilket tyder på att egentligen så tycker de att våra medlemmar inte ska ha någon löneökning överhuvudtaget. En bit in i opotiden så hördes det någon siffra, men det har varit väldigt dåligt. Jag tycker det är oförskämt faktiskt i en förhandling att inte ens lämna ett bud. Tack så mycket, Stefan Löfven. Tack.